Hej! Mitt namn är Katinka Wallner. Jag är författare, föreläsare och själslig coach. Och jag är född med en medial gåva. Jag anser ju att vi alla har tillgång till en inre medialitet. Vi kallar det egentligen bara för något annat. Nämligen ofta intuition eller magkänsla. Och jag har i min kommande bok skrivit väldigt mycket om hur man kan väcka sin egen inre medialitet samt berättat i boken om min resa och hur jag arbetar med klienter och kurser och böcker och allt vad jag gör. Och den boken heter Medial och helt normal, och du kan också se en länk här under videon till hur du kan förhandsbeställa den boken om du blir nyfiken på den. Men jag har också skapat någonting väldigt vackert tycker jag, nämligen en vägledningsvecka som det nu är tredje gången som jag kör här på Facebook och via mail. Och jag tänkte berätta lite om den. Det är så att den pågår i ett hemligt Facebook-grupprum där enbart deltagarna finns och kan se att gruppen finns. Den är nämligen hemlig och syns inte utåt, så man kan känna sig trygg i att ingen ser att man deltar i den här vägledningsveckan, om man nu känner så. Upplägget är så att i den här Facebookgruppen så lägger jag första dagen ut en video där jag medialt har läst av april månads energier och vilket tema vi har att arbeta med framför oss. Vidare berättar jag om gruppens tema, alltså de som deltar just under den här vägledningsveckan. Och det kommer att vara en vägledning varje dag, och den sänds via mail. Och då kan man bara enkelt klicka på knappen, antingen i mobilen eller i datorn, och lyssna till den här ljudfilen för att få dagens mediala vägledning. Och kanske lättare ha lite fokus på just det budskapet som är den dagen. Med varje vägledningsfil följer det ofta någon liten övning, ett litet mantra eller ett sätt att kanske möta just det här budskapet. Budskapen spelar jag som sagt in, och jag drar dem precis som man drar tarotkort eller något, så det är lika spännande för mig. Jag har ingen aning om vilket dagens budskap ska vara. Och sen går man in, om man vill, in i Facebookgruppen och kommenterar det här budskapet och vad det gav. Ämnena hittills har varit allt från helande och frid till att hitta sin inre potential, kanske kreativitet, kan vara precis vad som helst. Ibland handlar det om känslor, att våga möta sorgen inom sig, och vad den är så är det väldigt vackert när deltagarna delar i grupprummet vad de får för tankar och upplevelser kring budskapet. Utöver detta får alla meditationsfiler, ungefär 2 stycken brukar jag mejla ut, och det är också olika vad det blir för tema här, och det brukar jag också känna in vad det är gruppen behöver. Meditationsfilerna är vägledda, det enda man behöver göra är att lyssna till dem. Jag kommer också i gruppen lägga in väldigt mycket tips kring meditation, hur man kan meditera med lätthet och vad man kanske behöver tänka lite extra på. Den här underbara vägledningsveckan med all denna mediala vägledning avslutas med en fantastisk livesändning. Och där får alla kursdeltagare enskilda och personliga budskap. Men om man inte kan vara med på livesändningen så behöver man inte bli orolig. För den här livesändningen kommer sen att ligga kvar i det här hemliga Facebook-grupprummet som en video. Och man kan gå in och titta på den i efterhand. Och jag kommer också låta den ligga kvar i en vecka efteråt. Så alla får alltså daglig vägledning. Man får vägledning kring veckan, kring månaden, kring gruppen. Och ett personligt medialt budskap. Och jag känner och vet hur det kan vara att ibland ha lite tunnare plånbok. Jag har själv varit där. Så den här vägledningsveckan brukar jag hålla ett otroligt lågt pris, just för att det ska kunna vara till alla. Enbart 250 kronor för hela veckan och allt material. Och det bästa är att alla dessa ljudfiler behåller du för gott och kan lyssna på om och om och om igen hur många gånger du vill. Jag hoppas verkligen att du vill vara med oss på vår magiska vecka. Det brukar hända fantastiska saker i våra liv, just när vi möts i en grupp på detta helande och vackra sätt.
Klicka vidare här, länkar under videon eller i evenemanget beroende på var du ser den här videon. Så hoppas jag att du anmäler dig och kommer med i vårt härliga gäng. För att också du ska få lite vägledning och inspiration i ditt liv. Ha det så bra, hejdå!